Ginetta G20 Cup är en klass som framförallt riktar sig till ungdomar, men det finns också en hel del äldre förare och det finns tjejer i klassen. Förra året så var det 5 tjejer som tävlade och bäst var Jenna Brorsson. Men i år är det bara du kvar, Jenna. Varför är det så? Ja, jag verkar ha skrämt bort alla andra, tyvärr. Ja, du var ju ganska överlägsen och vann tjejklassen med stor marginal. Och inte nog med det, du kom ju 3 totalt. Och ambitionen är höga år också, det förstår jag. Absolut, det är minst pallplats som jag siktar på. Konkurrensen är ju ännu tuffare i år, det kan vi ju se redan på de inledande testerna. Förutom då Hampus Rydman, Rickard Bengtsson som du kämpade med i fjol. Ser du några andra här som kommer att bli svåra för dig? Ja, det är svårt att säga för att detta är en ny bana för mig. Många av de nya är duktiga på just denna banan. Så att tiden får utvisa, även om det blir tufft denna tävlingen, så tror jag att jag kommer kunna kliva upp ännu bättre på de banorna som jag känner till. Och då är ju den slutliga frågan, hur ska vi göra för att få fler tjejer? Varför är det inte fler tjejer i svensk racing? Ja, det är en bra fråga. Jag hoppas ju att jag kan inspirera vissa tjejer att kunna börja med motorsport. Men jag tror det är många tjejer som inte vet om hur kul det är och de har inte intresset och det kanske inte finns tillräckligt många möjligheter för tjejer heller att testa. Men det är väl ändå så att om man tittar på en klass som Ginetta så är det inte så stora kostnader, det är inte så avancerat så att kanske fler än man tror kan hålla på med det här. Ja, jag tycker att många ska börja med att ta licens för det kan man ju göra med en vanlig personbil. Och testa sig fram och se om de tycker det är kul. Och det här är en perfekt instegsklass när man vill börja tävla. Okej, vi tar de orden och riktar dem ut mot alla tjejer som är intresserade att börja tävla. Gör som Jenna.